Hej och välkomna till ett nytt avsnitt. Idag har vi jätteroliga saker att göra. Vi ska framförallt byta ratten till original. Och jag fick en original med när jag köpte bilen. Så den gamla, den ska bort. Och originalet ska på plats. Som har en airbag också. Vilket jag tycker är viktigt. Och sen så ska vi ska byta ut dimljus höger eftersom den är krossad. Och sen ska vi byta ut färdljusen. Och det är väl allt vi kommer att göra idag. Så att, hej med!